El Ablak neder. Tess van Net. Weer een prima dribbel. Netjes gedaan door Teki. Teki. Beweging bij Semedo. Heeft het gezien. Teki. Semedo 1 op 1 met Tagliafico. Draait daar handig weg. En hier komt de gelijk. Teki van top. En probeert het van de goal. Heerlijke uithaal van Tessel de Teki. En het verschil tussen Fortuna en Go Ahead is weer 2. Hij juicht. Hansson. Fortuna, Seuntjes. Daar ligt wel wat ruimte. Dus kan nog een OT wel opschuiven. Flemming. Als schiet door, Prit. Ja, dat was wel goed van Van Krooi. En daar is het weer Beukema. Bijna voor zijn tweede. Tirpan. Teken. Achterin zou dat kunnen. Ja, dat zou kunnen. Normaal gesproken zou het doden van Fortuna wel dat kenmerk hebben. Dat als het een keer echt verkeerd afloopt, dat het heel erg pijn doet. Maar lang. Rechts op het middenveld bij Fortuna aan de binnenkant. Speelt de duik. Gewoon maar voor de pot gooien zou je zeggen. Ja, daar is de kans en de goal voor Fortuna. Diepgang bij Seuntjes. Perfect bediend. Seuntjes is het weer Zara. Teki. Slim balletje. Seuntjes 2-2. Van de vier basiswaardige verdedigers. Oh, hier een goede bal van. Teki, Semedo. Die snap ook kwijt. Teki. Polter. Действительно проблемы и проблемы не связаны с коронавирусом. Even en zelf toegeslagen. En in de tweede helft was al lang vaker moeten scoren. Nu dan misschien. Ja, nu is hij daar. Het viel werkelijk niet meer te voorkomen voor ADO. Niet op deze manier. Teki op de bank. Eritrea, 9 лет приехал в Швецию. Eritrea, такое африканское государство. И, кстати, уже дебютировал за сборную Швеции. Hier richting de middenlijn, dan kom je daar een beetje in de drukte terecht. Dat zet geen hoop druk, maar lastig verhaal voor Strandlassen. Teki. En dan is Semedo op pad gestuurd. Bal naar Kemper. Dat was wel aan de harde kant. En uiteindelijk krijgt Fortuna de vraag. Teki. Geen buitenspel voor Flemming. Maar Flemming neemt niet aan. Flemming scoort wel. Ja. Geboxd door Van Os. En balverlies van Paal. Dat betekent dat Fortuna kan gaan counteren met Rota. Oh, hier kan Flemming weer wat gaan doen. Teki. Cox. Derde minuut extra tijd. Fortuna nog een keer in de aanval. Hansson. Goed het lichaam gebruikt. Daar profiteert de Teki van. Die is nu weg. En het is 4 tegen 3 als Fortuna dit een beetje aardig uitspeelt. Jansen. Teki om de schep. Polter wil de bal in de diepte. Dus krijgt hij die bal in de diepte. Perfect in de loop. Je kan daar ook helemaal niks meer aan doen als doel. Hoor. Je moet dan maar op hopen dat je op tijd bent. De Fortuna. Zit achter het kwartiertje. Ze hadden gezongen. Flemming. Knap dat hij. Witteki. Goed klaargelegd, Smeets. Goeie paas dit, Paslak. Hoe legt hij je? Fortuna wel prima. Pinto. En als de bal dan Paslak. Sparta moet terug. Paslak is snel en maakt het bijna nu. In zo'n hoog tempo heb ik Fortuna dit seizoen nog niet zien spelen. Was dit een doel? Tess van Net. Kan er eind komen. Eventjes vastgehouden. Tadic. Bijna goed terug op Promes. Dat is het Teki. Sambu valt deze bal met. Fin passning in också. Kan bli skott utifrån i mål. Vilken projektil.
och Andreas Linde har inte en chans när test. Man skär in mot i plan och så får han fram det till hoppkapp med visst besvär. Och där kommer spelare och det är 2-0. Och då har ett annat nu för vad har gjort Moltes fallet, Teki. Behövde inte. Gren håller upp anfallet. Det där är smart spelat till Teki som får ett bra skottläge och skjuter i mål. Titta på det avslutet. Titta på det. Det är kvitterat på Tele2. Dino Islamovic. Gör det där bra, riktigt bra Teki. Ingen offside på Hossam Ayesh. Ayesh är stark, Ayesh gör vad då? Han gör mål, det är stolp in. Hossam Ayesh. Och exakt en kvart spelat i Östersund som leder 2-0. Hyper är stark i närkampspelet. Teki. Kan han komma till skott? Ja då, det gör han. Tätt utanför. Och Östersund pressar på här till Svalde Teki med ett. Försvinner fötterna. Islamovic och Teki är bra chans kanske på gång här för Östersund. Och så placerar Teki in 1-0 för Östersund. Här ute finns Teki. Och det är bra läge! Och här kommer kvitteringen genom Tom Pettersson. Östersund får en tidig utdelning i andra halvleken. Och mittbacken Tom Petter. Kanske kommer det snart. Den från Svensson som ökte sig ner och nickar bort den där till Svalde. Teki vränder den i ribban. Och så returen för Dino Islamovic. Och den studsar inte i boll. Och inte Tom Pettersson heller. Här kommer Charlie Colquett som skjuter. Ja, det är väl kanske tänkt som ett inlägg, men det blir. Sticker in en fin boll fram till Teki. Teki mot Dino Islamovic. Det är bra läge för Islamovic i mål. Ett riktigt vackert mål. Och som han får till det där avslutet. Riktigt snyggt. 1-0, 23. Odilon smiter emellan. Odilon kommer in istället för Darijan Bojanic också i den första halvleken för Hammarby. Kommer Teki i revanschsugen såklart och drar till. Ja, strax utanför den här gången. Gianluca Kuc, stolpe till höger. Lyckad sådana. Hade ju några minst sagt misslyckade ingripanden mot Hammarby. Här har en chans i revansch. Kapalde Teki skjuter. Jansson klarar undan från Nordring. Spelar istället. Idan Dust. Rider och vänder. Små ytor tappar den här bollen. Då kan Östersund gå fram. Svalde Teki. Gör bort Persson och skapar sig mängder av yta. Hittar att springa i ingenmans land. Det får inte ha speciellt mycket boll. Vad ger sig här? 175 centimeter, 65 kilo. Då ramlar man väldigt lätt. Mot Norge där. Passningsspelet och mer rörlighet. Teki är ofta inblandad i det. Och den där passningen är ju strålande. Ja. Och Lev. Teki vänder runt fint. I passningen ifrån Nilsson. Rejäl fart på Tesfalle Teki, med sig samman Godos, här kommer Godos, Godos skjuter i stolpen.